Alla kan vi någonstans drömma bort till det stabila kassaflödet. på Pengar som klirrar in på kontot. Det är ju precis vad en utdelningsportfölj handlar om. Bygga ett stabilt kassaflöde in till dig. Pengar som du kanske helt eller delvis vill leva av. Eller som du kan återinvestera för att bygga än mer utdelning framöver. Hur man letar utdelningsaktier och bygger utdelningsportfölj det reder vi ut i det här klippet. Nu kör vi igång. Först bara lite, betydelsen av aktieutdelning. Här har vi Stockholmsbörsen. Det är den ljusblå linjen. Det är prisutvecklingen på Stockholmsbörsen över de här 100 plus åren. Alltså hur aktiekurserna har rört sig. Och den mörkblå linjen, det är Stockholmsbörsen. Inklusive utdelning, återinvesterad. Om du har tagit de där pengarna du har fått, köpt fler aktier, och kunnat ackumulera vidare kapitalet. Och Vi märker att över en sån här lång tidshorisont, det blir en markant skillnad. Det är en logaritmisk skala här. Så att avkastningsskillnaden är ganska så stor. Och detta är ju anledningen till varför många gillar just den här typen av strategi. För att man får det här stabila kassaflödet. Och I grund och botten så handlar det ju om att hitta bra, sunda företag som har en potential att leva länge och kunna tjäna tillräckligt mycket pengar att dela ut. Men det finns några parametrar som man kan kolla lite noggrannare på. Och det första är utdelningstillväxten. <coughs> Historiskt sett, hur mycket har man kunnat dela ut? Under hur lång tid har man delat ut? Och Delar man gärna ut lite mer varje år efter år? Och Sen är det ju hur mycket av vinsten man delar ut. Generösare bolag ger dig mer utdelning idag, men kanske inte rustar sig tillräckligt mycket för framtiden. Medan de icke-generösa företagen inte ger mycket utdelning idag, men om den växer med sikt kan det ändå bli ganska mycket. Och inte minst då, vad betalar jag för den här utdelningen? direkt Direktavkastningen. Betalar jag ett alldeles för högt pris på aktien, då får jag kanske inte så mycket utdelning för mina investerade kronor. Om vi börjar med den första, tillväxten. Du mäter ju den här enklast historiskt. Alltså hur mycket har utdelningen varit historiskt? Och du vill ju gärna se att den stiger. Nu är ju aldrig historia en garanti för framtiden, men det ger ju ändå en liten trygghet i att om det här företaget nu har under 20 års tid delat ut och faktiskt höjt utdelningen varje år. Vad är sannolikheten att de höjer nästa år? Ja, den ökar ju på i alla fall. Det finns en vilja i företaget att faktiskt prioritera aktieutdelning. Men det är aldrig en garanti. Strategier kan förändras, marknadslägen kan också förändras. Så vi får aldrig ta det för en given sanning. Men för den som letar utdelningsaktier, ja då kanske det man gör bäst i att börja leta där det är aktier som har lyckats dela ut ganska gott över en längre tid. För om den här tillväxten kan fortsätta, ja då fattar ju du att du som investerare kommer att kunna få lite mer längre fram i tiden. Så utdelningstillväxten, hur har den varit? Vad tror du om framtiden? Har de möjlighet och potential att kunna fortsätta dela ut? Och sen utdelningsandelen. Här mäter du egentligen hur mycket utdelning föreslår de per aktie och hur mycket vinst per aktie. Vi säger att det här företaget gör 10 kronor i vinst per aktie och planerar att dela ut 5 kronor. Då har vi en utdelningsandel på 50%. Ungefär hälften alltså av vinsten. Och det är ganska vanlig utdelningspolicy. Ofta brukar eh, mogna stora företag på Stockholmsbörsen de brukar ha just som policy att dela ut mellan 50-70% av vinsten. Då är det ofta ett relativt stort moget tjäna tillräckligt med pengar. De har ändå lite pengar som de investerar i verksamheten, försöker förnya och förbättra sig för framtiden. Men tjänar så pass mycket att de bedömer att det finns goda förutsättningar för att skifta vidare de här pengarna till aktieägarna. Mindre företag, nystartade, de har ju ofta noll i utdelningsandel. Och det är just för att de är mindre och nystartade. Där behöver alla pengar användas för att just kunna växa och bli stora på sikt. Och lyckas de med det, ja, då kan det ju vara en fantastisk kursresa. Men för den som letar utdelningsaktier, där du får en utdelning på kontot, ja, de blir ju inte då intressanta. I och med att de inte idag kan ha en utdelning och det är långt ifrån alla av de där tillväxtbolagen som faktiskt lyckas bli stora och därmed tjäna tillräckligt för att ha en utdelning. Så den som letar utdelningsaktier vill ju gärna se att man kanske då ändå premierar och delar ut en del av vinsten. Någonstans mellan 50-70% är ganska bra. Är det mer än så, ja då kanske man ska vara lite fundersam som aktieägare. Säg att de delar ut 80% av vinsten, eller 90%. Vid första anblick låter det som ganska generöst. Men vad händer om vinsten bara faller lite i ett år? Ja, då kanske de tvingas sänka den där utdelningen. Eller tänk om de fortsätter och delar ut, fast använder lånade pengar. Eller tidigare årsvinster och delar ut. Det blir inte heller bra hållbart på lång sikt. Så någonstans 50-70% av vinsten, ganska rimligt. Då är det ett stort moget bolag som ändå lägger pengar på att förnya sig för framtiden. Men bedömer att de tjänar så pass gott idag att de har råd att dela ut till aktieägarna. Och den sista som är bra att hålla koll på, det är direktavkastningen. Det här säger ju egentligen hur mycket betalar jag för utdelningen jag får. Alltså om nu aktiekursen är 100 kronor och den där utdelningen var 5 kronor. Då har du en direktavkastning på 5%. Är aktiepriset istället 200 kronor och de delar ut 5 kronor, då är det bara 2,5%. Och är det 1000, då märker du att det blir en ganska liten andel som du får i utdelning. Så ju högre direktavkastning, ju mindre betalar du alltså för aktien och ju mer utdelning får du. Är det nu en direktavkastning upp mot 10, 11, 12% då låter ju det som ganska så attraktivt. Men det kan vara bara bra att liksom tänka en, två, tre gånger. Varför kan de dela ut så mycket? Det kan ju då finnas en risk kanske att de behöver sänka utdelningen framöver. För att i end of the day, utdelning, det är bara pengar som lämnar företaget in till aktieägarna. Det är egentligen inget värdeskapande i sig, utan det är en transferering. Pengar som lämnar ett konto till ett annat. Sen vad du gör med de pengarna, om du återinvesterar och så vidare, det kan ju skapa värde. Men själva utdelningen är icke liksom värdeskapande. Så att om ett företag delar ut för mycket, då försvinner det ju massa pengar som de annars hade kanske, kanske kunnat använda till något bättre för att växa framöver. Så börjar man hitta direktavkastning på 10, 11, 12% ja då måste man fundera på om de verkligen har råd att ha så här hög utdelning. Eller finns det en risk att de kommer att sänkas framöver? Det kan ju vara för att aktiekursen har gått ner som direktavkastningen är hög. Men det kan ju skvallra om att aktiemarknaden kanske inte tror så mycket på företaget eller faktiskt tror att utdelningen ska sänkas. Så en rimlig direktavkastning är någonstans att förordra, kanske 3-5% 4 5 procent. Och sen då med att det är en tillväxt i utdelningen, att de delar ut successivt mer år efter år. Så kommer det ändå bli ganska bra för dig några år längre fram. Så det vill till att tänka långsiktigt. I slutändan handlar det om att hitta bra företag. Företag som har en möjlighet att överleva på lång sikt och tjäna gott med pengar. Pengar nog för att kunna dela ut till sina aktieägare. Vad kollar du på när du bygger utdelningsportfölj? Finns det några fler nyckeltal utöver de här tre? Eller är det någon av de här tre som du lägger mer vikt vid? Dela gärna i kommentarsfältet nedan så hjälper vi och resonerar med varandra. Med det sagt, lycka till med utdelningsinvesteringarna så ses vi framöver.